Gäster som är på väg in. Vi säger välkommen till Omar och Victoria. Kom in. Halloj. Ni uppträder här på galan. Hej, ja, välkomna. Hej. Hur mår ni? Kom, ställ lite längre hit. Ni får kramas och dela micken lite. Ja. Ni sjunger en sång som heter Nakna, men jag kläder på er här nu. barely. Barely. Du tittar på mig, jag har ju inte mycket kläder på mig. Var det genomtänkt eller? Nej, utan det var bara, det var den viben idag helt enkelt. Den viben idag. Men du kommer behålla den här på när du väl står på scen sen? Ja, jag tror det. Om jag inte får lite panik och sätter på mig någonting helt annat. Ja, du kommer att få väldigt mycket applåder här från fansen. Ja, vad roligt. Du tar av det, den tänker jag. Ja, jättekul. Men du, vi har ju stått och kikat på genrepen nu när ni har repat inför galan. Och det är ju otroligt många fans ni har som står nedanför scenen. Ja. Hur känns det att liksom få den här viben från dem? Väldigt bra. Det är ju mest dina fans då, men vi har ju sett också dina. Vi har ju sett många skyltar där det står om nakna och allt möjligt. Ja, absolut, det är väldigt trevligt att komma till Sverige och att i vart fall någon vet vem jag är, men det är på grund av dig. Men du har ju tävlat i norska Idol, Victoria, och också varit nominerad till väldigt många musikpriser. Hur viktigt är det för artister att få ta hem ett pris? Vad sa du? Att få ett pris, till exempel en Rockbjörn. Hur viktigt är det som artist? Jag tror faktiskt inte det är så väldigt viktigt. Det är ju väldigt fint och väldigt trevligt och nice att bli nominerad. Det är en fin ära, men det är inte, du behöver inte att vinna en pris för att vara en bra artist. Det är allt för många bra artister till att alla kan vinna. Mm. Victoria, jag såg att du lutade ju fram när du försökte höra här vad Olivia sa. Hur går det med språket? Språket går väldigt bra. Det är bara bra? Väldigt mycket ljud. Då frågar jag dig, Olivia, hur går det med norskan här? Det är ju inte riktigt. Hon är faktiskt väldigt bra på att fatta svenska. Och du är bra på svenska? Ja. Min syster har en svensk kärste, så vi pratar flytt med svenska. Vet du vad kärste betyder då, Olivia? Kärste, jag antar att det är kärlek, pojkvän. Ja, pojkvän. Något sånt. Ja. Jag är väldigt, väldigt dålig på norska, tyvärr. Det är bra, men det är bra att jag får öva här mot våra tittare. Men apropå kärlek, hur går det med kärleken? Har du någon romans här under sommaren att tala om? Det har varit en bra sommar. Awesome. Ja. Mm. Och vad betyder det? Det har varit en kärleksfull sommar. Men om du skulle ha en status på Facebook nu, en sån här relationsstatus, vad skulle det stå i den? Oklart. Okej, okay. Det är komplicerat. Nej, inte komplicerat. Det är bara att det är inte labelat. Nej, jag förstår. Du då? Det går bra. Okay. Det är en fnissig stämning här. Jag hoppas att den når igenom till våra tittare här nu. Ja, men för det är ju en väldigt kärleksfull låt som ni har tillsammans. Men det är inte så att jag har uppstått några känslor här emellan. Alltså jag har väntat med att säga det till dig, men... Gå nu, Aftonbladet TV, kom igen nu! Kärleksförklaringen, nu har du chansen. Nej. Vi har kärlek som kompisar. Ja. Ja. Men hur kom det sig att ni två började samarbeta som artister? Vad sa du? Hur kommer det sig att vi började... Nej, det var bara vårt team som tänkte att det är kanske ett nice samarbete. Mitt team tog kontakt med Omars team och så bara klickade med en gång. Ja. Vi måste också prata om skådespelarkarriären här. Du har blivit så otroligt stor. När är det dags för säsong 2? Säsong 2 släpps i november. Spännande. Vad har du för förväntningar? Förväntningar? Jag har väl inga förväntningar, utan jag är mer bara... taggad på att få se allting liksom. Från början till slut, inga stopp, utan bara så här, kolla igenom allt och sen är jag väldigt taggad på att se responsen, vad alla tycker liksom. Mm. Och vad kan tittarna vänta sig då? För det finns ju miljontals Young Royals fans som har väntat på säsong 2. De kan förvänta sig en bra säsong och mycket som händer. Okej. Vilket är kul liksom. Mm. För det är så svårt att toppa. Om man släpper en första grej så är det, vill man ju toppa det nästa gång liksom. Ja. Men jag känner verkligen att det har blivit väldigt bra. Ja, kul. Av det jag har sett. Av det du har sett. Ja. Stort tack att ni kom hit. Tusen tack. Och ha nu en härlig kväll. Tack så mycket, detsamma. Ja. Mm. Det ska vi ha, Olivia. Det ska vi verkligen ha. Nu är vi igång här. Ja, vi står i något form av litet duggregn. Let me rewind it. I really love the way you pull up.
Let me rewind, rewind it. Let me rewind, otro baile. So pull up. Let me rewind, rewind it. I really love the way you whine it. So pull up and blame it all on me. And whine it's all about me. So pull up. Yeah, pull up. Oh baby, hush. I just wanna feel your touch. All the way to the morning. I can't get enough. Dame todo de ti. I just want you right here, right now. Like we're stuck on repeat. Like we're stuck in this melody. Hey, pull up. Let me rewind, rewind it. Let me rewind, otro baile. So pull up. Let me rewind, rewind it. I really love the way you whine it. So pull up and blame it all on me. And whine it solo pa' me. So pull up. It's no crime cause you got a body, I got a body, let's have a party, mi casa, su casa. I got a body, and you got a body, let's have a party, mi casa, su casa. It's a quarter after five, yeah, and it's in the light of sight, yeah, still we don't have a ride, yeah, so let's get one, maybe looking out sideways. Baby, thinking we alright, yeah, yeah. But baby, it's a lie, yeah, it's a life, yeah. Hey, because you got something I've been wanting a long, long time, and I got something you've been wanting. That's no crime, cause you got a body, I got a body. Let's have a party, mi casa, su casa. Su casa. You got a body, I got a body. Let's have a party, mi casa, su casa. I got a body, and you got a body. Let's have a party, mi casa, su casa. Okay, Rockbjörnen, hur mår ni? Jag vill att ni hjälper mig sjunga den här låten, okej? Okay? All right. Tack som fan, Stockholm. Jag har en låt kvar att köra för er ikväll. Om ni kan den, sjung gärna med. Den heter Nakna.
Och jag har en väldigt speciell gäst med mig idag. Så vi kör nakna. Tack som fan för ikväll. Trots att den stängt för länge sen, för ingen av oss verkar vilja att det ska vara över än. Och måtten är vårt enaste vittne, den känner på vår energi. Och hela världen den så stille, har aldrig känt oss så, aldrig känt oss så fri. Vi kommer ner, ner på gatan där du bor. Du vet att jag vill med dig hem. Och när vi vaknar, hoppas jag vi båda är nakna. Skulle kunna stanna idag. Victoria Nadine allihopa! Tusen hjärtligt tack! Vi ses i Stockholm.